bättre än Ines dam. Vi får väl i en podokar med också såna här ormbunksträd. Tree ferns, såna ormbunkar som blir 10-15 meter höga. Mm. Och så är det ganska mycket lianer. Och ja, såna epifyter, växter som växer på andra växter. Så det är väldigt mischmasch liksom. Mischmasch. Lager på lager, skog är det lite. Mm. Det gör vi. Och det måste nästan vara en sån här jordstig för att man ska kunna gå här. Det är liksom ogenomträngligt. Nu ska vi få se några av de här roliga fåglarna igen. Ja, det ena var ju en nyzeeländsk robin.
som är lite mes typ. Svart och grå. Väldigt nyfikna och roliga. Bilen. Ska du filma fåglarna? Jag har gjort det. Har du det? Ja. I get my camera. Is that all right for you? Jag tog några jättebra bilder på dem. Med din. Och sen var det... Jag har glömt namnet på den. Den andra roliga lilla metan som är rolig sprider ut. Den spretar med schackfjädrarna. Mm. Och nästan dansar runt i skogen. Men de är väldigt nyfikna och sociala. Roliga. Jag vet inte om det finns några papegojor här. Ja, det är en i... Not here, but... Kaka, sir. You, maybe not. Must be right down here. Ja, det kan finnas några skogspapegojor också kanske. Härlig bilväg. Underbart. Jag kör inte ner. Är det okej? Okay? Ja.